Idag ska vi titta tillbaka på en människas liv. En människa som i ganska tidig ålder fick bli fosterbarn tillsammans med sin syster. Gullbritt Mortensson bor i Malmö. Och vi ska prata om hur det var när hon som fyraåring blev satt i ett fosterhem tillsammans med sin syster som var 3 år äldre. Tomelilla 1940, där föds Gullbritt. Vad vi är intresserade av nu, det är att få den historien som Gullbritt kommer att berätta om sitt liv. Hur illa man blev behandlad som fosterbarn. De utmaningar som ställdes och hur personal på barnhem och liknande behandlade människor som inte var tillsammans med sina riktiga föräldrar. Vad jag är intresserad av det är hur blev man behandlad av människor på institution? Hur blev Gullbritts liv? Vad har myndigheterna för ansvar när en människa, ett litet barn, kanske inte riktigt förstår att man blir illa behandlad och dessutom när man mår dåligt, att man inte får stöttning av personal på en institution? Hur påverkar detta människor som är små? Och hur påverkar det när man blir stor? Idag är det också så att jag säger här också att Gullbritt har pratat med över 1000 personer som har varit fosterbarn. Vi ska få höra lite grann om hur olika människor har berättat lite grann för Gullbritt. Om det är samma historia som Gullbritt har varit med om. Allt detta ska vi nu prata om och jag hälsar välkommen till Gullbritt Mortensson. Tack så mycket. Tack. Vad tyckte du om inledningen? Fanns det någonting som var intressant? Ja, det var jättebra. Det var ju nästan som om jag hade gjort. Ja. Du är ju en glad människa idag. Hur var det? Du föddes ju 1940. Och sen när du var 4 år gammal så blev du satt på fosterhem. Men innan vi kommer till det så vill nu tittarna veta. Vem är Gullbritt i Malmö? Gullbritt är en som föddes i lilla byn Tryde som ligger vid Tomelilla. I en kökssoffa. Mitt under kriget. Den 10 juli 1940. Och far var ju ute i kriget och mor fick sköta det själv. Det flyttades mycket för det var knappt med pengar. Men vi bodde ganska länge i Tomelilla. Och min far, han hade ju fått reda på att jag föddes. Han kämpade som bara den för att få lite permission, men det var inte så lätt. Han låg på jagaren Göteborg. Och det var ju inte lätt att ta sig därifrån för att komma hem och titta på en unge, sa de. Ja. Men hur det än var så gick ju jagaren Göteborg in i norska fjorden. Han fick precis permission och om alla som finns kommer ihåg det, den sänktes ju där så han klarade livet på grund av det. Och därmed kom han hem. Och sen fortsatte det hemma och han jobbade som linjearbetare och hon gick hemma. Hon jobbade som städerska lite här och lite där och vi växte upp. Och sedan så var det mycket, mycket tvister emellan. Vi förstod ju inte riktigt vad. När vi åkte hem till vår mormor och morfar i Borby så talade de om att de skulle ta ut skilsmässa. Vi hade ingen aning om vad det var på den tiden. Då var jag inte 4, jag var 3,5 på min syster och 3 år äldre. Och var skulle vi då ta vägen? Jo, hon var ju tvungen, min mamma var ju tvungen att skaffa jobb också riktigt. Jag flyttade till Ystad. Där fick hon jobb. Jobbade på 2 ställen. Och han jobbade ju som linjearbetare på Televerket och hela släkten.
Och var satt man då barnen? Jo, man kastade in dem på ett barnhem. Och det var ju slitigt och hjärtskärande. Och vi kom in där då. Jag hade inte fyllt 4 år, syrran hade inte fyllt 6. Och där var vi ett tag och sen kostade man ju pengar. Och så skulle man hitta fosterhem. Och man visste inte ens vad det betydde, fosterhem. Och vi var ju där. Och så ibland så knackade på dörren på fosterhemmet och så visslades det. Och så fick man ställa upp sig i en lång rad och så skulle det då vara någon som skulle titta och se om det fanns någon som var någonting att ha. Och jag och min syster stod alltid och höll varandra i handen. Och man önskade ju att man tillsammans skulle få lov att komma ut på samma fosterhem. Personalen som jobbade där kom vi ju ganska snart underfund med. De tyckte inte om barn. De kallade oss för allt möjligt elak som vi aldrig förstod varför. Och när jag klagade och sa att de inte var snälla så sa de, det står i mina papper. Flickan har livlig fantasi. Och jag tänkte, hur är man då? Och jag lärde mig faktiskt skriva väldigt tidigt och skrev små lappar och gömde lite här och lite där. Och så kom det då en bil igen och jag ställde sig, och det var ju inte vanligt med bil på den tiden. Så det var ju folk som hade antingen företag eller hade ett bra yrke. Och vi ställde upp oss som vanligt i en rada och in kommer en dam och herr. Och då framförde de att de gärna ville ha ett syskonpar för de hade inga barn själv. Och då blev det så att vi tryckte varandras händer. Men då är det den elakaste man kan tänka som jobbar. Hon sa, de två kan ni inte ta för de kan inte vara i samma rum förrän de slåss. Och ändå hade min syster så många gånger sagt, vi är två syskon som alltid ska hålla ihop. Och sen åkte de iväg och eftersom de då, när de kom tillbaka så tog de henne och jag blev ensam kvar. Och det var ju inget vidare. Och man frågade om man inte kunde få träffa mamma. Nej, de hade inte tid att trösta några ledsna barn. Det var mycket, mycket hemskt där. Det var ju, det fanns en, det heter ju socialförvaltningen idag, det heter barnavårdsnämnden. En stor gul byggnad låg snett över gatan och jag tänkte många gånger, om man lär sig gå på stupor kanske man kan komma över det höga staketet och springa dit och tala om att man inte har det bra. Det gick ju inte. Men det, hon kom den här som hade ansvar för. Och hennes namn satte jag direkt i huvudet och har aldrig glömt det namnet efter det. Men så gick ju tiden och det var ju tid för mig att börja skolan. Och vi försökte ha henne iväg innan skolan började. Och då hittade de ett fosterhem i Glemminge Tågarp, Glemmingebro. Och han var smedmästare och hon gick hemma. Hon tyckte inte så mycket om mig för att han pratade förväntligt med mig och där skulle inte skämmas bort. Och jag började min skola och träffade en fantastisk, jag älskar min skola och träffade min första lärarinna. Och jag berättade att jag var fosterflicka hos paret smedjan. Ja, sa hon. Okej. Och jag tyckte det var så roligt att gå i skolan. Jag hade gärna börjat tidigt på morgonen till sena kvällen.
Så en dag jag kommer hem från skolan så säger de ingenting. Men utanför stannar en bil. Och den bilen kände man igen, för det var barnavårdsnämndens tjänstebil. De kallade dem på gråstugorna, den gamla bilen där. Jo, tänkte jag, nu ska de kontrollera att jag har skött mig bra. Så säger de så här. Ja, du förstår, det är så här. Vi har ju haft en flicka, det var ju många som hade krigsbarn på den tiden från Finland. Och vi har haft en flicka innan och de har ju flyttat hem nu. Men hon trivs inte hos sina föräldrar, så hon vill komma tillbaka, så därför kommer de att hämta dig nu. Så var det slut och så var det in igen i den där hemska byggnaden barnhemmet. Och så skulle man leta efter ett nytt. Och det tog ju inte lång tid om de hade hittat det i Sjöbo. Och det var ju jättefin lägenhet, men jag tyckte. Det var ju bara ett rum. Och sovbalkar. De gjorde ingenting. Men man hade ju hört att det skulle vara se och se med standarden för att man skulle få ha fosterbarn. Och jag upptäckte ganska snart att hon var absolut det värsta man kan tänka sig. Hon tyckte definitivt inte om barn. Han jobbade som grävare. Jag träffade bra skolkamrater där som hade bageriet som låg intill posthuset där vi bodde. Och jag berättade för dem hur elak hon var. Han var ju alltid borta. Och då så sa de det, du får komma till oss precis när du vill. Och så en dag hade jag kommit hem från skolan tidigare och hon var ute. Så kom postamannen och kastade in en postanvisning. Och jag stod precis och gå in. Så säger han, då kan du ta detta kvickt. Ja. Och jag läser, så står det Selma Berg. Selma. Hon heter det. Det är fel, sa jag. De heter inte så. Jo. De heter så. Det är bara det att de har varsitt efternamn. Ja. De är alltså inte gift. Och det var ju regel att folk skulle ju vara gifta för att förlora. Men då finns det väl som idag man kan göra en slant. Det krypa lite där på paragraferna. Och så spred det sig då att de, postamannen, han sa, det är en väldigt clever pösa att flytta in. Hon håller minsann reda på, hon kan redan läsa. Ja, det gjorde jag ju redan innan jag var 5. Och då fick de ju kalla fötter. Så här får vi flytta. Och så flyttar man till något som heter Västra säteriet i Vålsjö. Låg 7 kilometer utanför Vålsjösamhället. Mellan Vålsjö och Bjärsjölager. Och där hade de köpt ett litet bonadsställe med 2 kor och en häst. För tänkte de på sommaren måste man ha något att göra. Och hon var ju inte klok, den här människan. Och jag kontaktade själv barnavårdsmannen. Och jag sa till min fröken, men hon, i den skolan höll hon inte med mig. Jag sa till fröken att jag har det så hemskt. Jag får stryk om jag kommer för sent. Och kan jag få gå när, det var ju inte så på den tiden, när 1947
att det ringde en klocka när man skulle gå ut. Läraren och fröken tittade ju på sin egen och var de mitt uppe i någonting så kunde det bli 5 minuter sent och då 7 kilometerna hann jag inte hem i tid så fick man ju rottingen. Jag var ganska rädd för att vara själv. Men jag blev ofta inlåst. Speciellt en gång när det åskar ju alltid där för mig. Och den är ju fortfarande inte alls glad för den där åskan. Och då är det ju så att på den tiden, och det vet jag inte hur de gör idag, så gick ju de ut i stallet till djuren för om åskan skulle slå ner. Så var de ju för att rädda djur. Och när blixten kom och jag blev så rädd, tog jag henne om livet i rädsla. Och hon sa, se till och släpp mig. Och de skulle gå ut till djuren och då låste hon in mig i en garderob som var under trappan till vinden. Och då hade man telefonledningarna ju insatta i gaveln, husen. Och naturligtvis skulle den där åskan slå ner i telefonledningarna. Och det började ju osa. Och ja, man fick ju panik, ju instängd och kunde inte ta sig ut. Men det ordnade sig. Och så sökte jag till närmaste grannar, tala om för dem att gör inte han som hon säger, så får han också skriva. Och det var ju liksom, jag frågade dem om de ville hjälpa mig. Ah, det är känsligt, det vågar vi inte. Men jag stod ju ut, men jag hade ju, det var ju hemskt att behöva vara på det viset. Tänkte ofta på min syster. Vi fick ju inte ta emot brev eller någonting. Jag fick inte skriva brev. Man fick inte ha kontakt med någon när man var där hos dem. Så blev jag fyllda 8 året efter den sommaren. Så säger de att nu är det så stor så att vi har pratat med vår gode vän. Storbonden Nisse Nilsson, han har en son i Esperöd som du ska vara hos i stopp på sommarlovet för att du ska leka med deras lilla flicka de har, medan de sköter marken och skörden och allt det. Och det blev jag ju väldigt glad för. Och jag träffade barn igen. Men det var ju bara en lögn. När jag kom dit där, då fick man en spark och kökssoffan klockan 3 på natten. Nu är det tid att ut och dra slibestenen, hör du det? Så det var ju inte alls flickan som jag såg. Men det hade man ju sagt till dem på barnavårdsnämnden. Och man gjorde ju inte kontroll på hemmet. Nu gör man ju kontroll i alla fall. Så när jag var där var det rent ut sagt någonting så. Det värsta jag har varit med. Jag hade hört mycket om min kära mormor och morfar. Att den enda gången min morfar hade semester, det var när det var tom i lilla marknaden. Då fick han ledet för att ta sig dit. Och då blev han körd dit av en av mina morbröder. Och då träffade han sina kompisar och satt i öltältet. Och detta hade etsat sig fast i mitt minne. Och jag planerade att rymma en natt i järnvägen i Esperöd och ta första godståget till Tomelilla och hoppa av där. Min morfar känner man igen med det stora kolliga håret och så stor bamse som han var.
Och jag klev av tåget där i Tomelilla och knallade runt på det stora området, Tomelilla marknad. Ja, tält i tält och rätt vad det är ser jag en som liknar en boffa. Han var väldigt lik Charlie Chaplin i håret och hade humor. Så gick jag fram och ställde mig framför honom. Så sa jag, hej. Hallå, grebba. Är det du, morfar? Men vad i hela friden gör du här? Är du själv här? Ja. Kom och sätt dig i mitt knä. Ja. Och då var det ju dags att hämta upp morfar. Och där var min mor med. Och mormor var med. Och en lillebror hade fött. Och morbror skulle hämta morfar. Och när de får se mig så säger de så här. Nej men herregud. Är det du? Kalledatten, kallade de allihopa mig för jag hade en tumme till tröst. Och de såg ju att jag såg skabbig ut. Skorna var för små. Och det var ju inte klokt. Så sa de, vi kommer aldrig till skicka dig tillbaka till bonden igen, var så säker på det. Men först måste vi gå till Ekolunds kläder. Det ligger fortfarande kvar då. Idag 2023? Ja du, det gör det. Och vi gick dit och de handlade. Och jag kom ju tillbaka. Det gick ut naturligtvis kanske en efterlysning. Det vet jag inte. Då hade man inte så som man har nu. Men mormor och morfar gömde mig hemma i bort. Mormor hon odlade. De hade en, i och med att morfar var storbonde och jobbade hos den största bonden väl som tillhör Österlän, så fick de bo i hus som bonden ägde och det var väl kort, de kallade för statarlängd. Ja. Och då hade de ett rum, ett och ett halvt, nästan två lika stora rum och ett kök och vind och ett brygghus. Och hon odlade grönsaker till hotellet i Borby. Och vi var ju på vår vakt hela tiden. Så inte det stannade någon bil utanför. Och varje gång det susade till så får väl denne kvickt som Sören upp och gömde sig på vinden. Och ibland mattor och ibland var det ju bruna bönor som låg och skulle torka. Som hon hade fixat. Och man gömde sig ju där uppe och så kallade hon, nej det är över. Ja. Så tyckte ju morfar tyckte ju då att vi får ju försöka hitta någonting till tösen. Alltså så kan vi ju inte där. Och han var ju bekant med andra bönor. Där i traktorna. Och de hittade en god vän till morfar och mor. Och de två, de hade faktiskt två stycken fosterpojkar. Och det tänkte jag kanske är några som jag känner, men det var det inte. Det var inte det någon. Och de blev lite avundsjuka för de var inte så duktiga som jag. Jag hade ju lärt mig mycket ut efter vägen. Så de var svartsjuka och bar sig åt när vi hade våra små sängar ute på vinden så att säga. Och de försökte
och bråka och få mig att bli gnällig eller förtvivlad och kanske kalla på hjälp. Men den tjänsten hade de inte. Men så började de och så blev de, ska vi gå ut och leka för dem på dagen? Ja, kom, ska vi klättra i det stora päronträdet? Ja, tycker du om att klättra? Ja, sa jag. Men där smidde de planer och hade tänkt till henne, ska vi väl se till att få väck härifrån? Ska hon komma hit här och tro hon är någonting? Så de hade ju spänt upp ett rep där och hade tänkt att hänga mig där. Men jag var ju alla, jag hade ju 4 ögon. Jag hade som lärarna hade ögon i nacken också då. Så jag såg till och stack därifrån i Lackvik och tog mig hem till morfar. Och det var ju skämt för han, skulle han skämmas för. Och nu jag inte bärga mig där. Vad är det? Mm. Ja, nu så får hon stanna här och vi får ha henne här. Och då blev det så här. De la in om att få lov att ha mig. Att jag skulle få bo hos dem. För det första så var de för gamla. Fastän den foster som jag var, de som inte var gifta, hon var äldre än min mamma. Och för det andra så var det för liten plats. Så det gick inte. Så de fick nobben. Och det innebar ju att det kom ju bilar utanför och skulle se och ta mig. Och den ena gången hann jag upp på bilen. Den andra gången var vi där nere i trädgården. Och då kom de. Och då sa de ingenting. De bara tog dem. Och det var ju hem igen. Då fick man ju verkligen höra där vilken slingel till unge man var. Att man inte kunde uppföra sig. Där kan man inte placera någonstans. Och det kämpades och det kämpades. Och jag blev satt på så många olika ställen. Så kort, men jag bara stack. Ja, det blev. Det går inte. Sen 1952 hittade de ett fosterhem i lilla Skåne Tranås. De ligger inte så långt ifrån Tommelilla. Och Lövesta Lund, där vet vi vilken vän vi har som bor. Ja. Och de hade hittat ett jättefint fosterhem. Det var snickeri, gustavianska möbler gjorde de. Och det var gesäll och det var jättefint. Och det var bara det att båda två var invalider. Både hon och han. Och då tar man ju man tog ju fosterbarn för att utnyttja dem. Det var ju det. Och jag blev ju väldigt utnyttjad där. Genom att jobba i trädgården, gjorde ingenting. De satt i kyrkostyrelsen, var religiösa. Det var först högmässan, sen var det söndagsskola och sen var det högmässa. Prästerna delade på sig och fyrt till nästa by och där skulle jag vara med. Jag tror jag är den enda som har diplom från kyrkan för jag har varit trogen och gått till söndagsskola och på mässorna. Okay. Och så skulle jag ju köra dem ju. I rullstol och han fick en trehjuling så småningom. Och sedan så var det inte bra. Hon blev sjuk och försvann. Hon var den första som fick ett nytt hjärta. Nedfrusen med nytt hjärta. Hon klarade sig inte. Och han var äcklig. Och tassade och hade sig och var närgången och jag ville definitivt inte vara kvar där.
Och jag såg ju till att jag skötte mig och jag hade ju att göra. Jag hade kontakter med skolsköterskan. Hon hjälpte mig. Jag fick bo där emellan. Och jag sa det första jag sa. När jag är 15 år. Då ska jag se till att flytta härifrån och det ska gå snabbt. Och det fick man göra på den tiden. Så när du var 15 år så fick du alltså möjlighet att flytta hemifrån. Idag är det väl 18 tror jag. Ja. Då, får man, då är man myndig. Var man myndig vid 15 års ålder? Ja, de kunde inte säga sen. Mm. Så det var en som kan vara, vad vill du göra? Var det en av personalen? Ja, jag gör vad som helst. Ja, men vad vill du göra i framtiden? Kan vi bygga på någonting? Ja, jag tror att så mycket folk som jag har träffat genom tiderna så måste jag ju naturligtvis jobba med människor. Ja, och då tittar man i en gammal husmoderstidning. Du har tur på här stå. Och i Helsingborg, Ödråkra, Mariedals gård, där söker de en duktig tjej som kan ta hand om och hjälpa till att laga mat i huset och två barn. Därför att Mariedals gård är där 7 stycken anställda och tar hand om hästar och djur. Jag åker dit direkt. Jag svarar och jag åkte dit hos herr och fru. Och de hälsar mig så välkomna. Och jag har aldrig varit så glad i hela mitt liv. Fick eget rum där uppe på gården. Och det är bara det man börjar tidigt på morgonen. Och mister, han ska ha sin stora kopp kaffe 4:45 innan han går ut. Och agaspisen ska fyllas innan dess. Gör ingenting. Jag är morgonpig. Ja, du har ju en timme att vara ledig där mitt på dagen när barnen ska sova middag. Mm. Och det fixar jag. Och de var jägare, de åkte på jägarträffar och var på jakt uppåt i landet. Och jag skötte barnen och jag fick en fantastisk där. Och de sa så här, alltså vi har blivit så intresserade av teater. Du får 5 kronor extra var tisdag om du ställer upp. Och du vet, 5 kronor var mycket då. Ja. Ja, det gör jag gärna. Och på kvällen knackade man på kontorsdörren och neg och sa tack för idag, för det var ju det vi skulle göra. Man fick tacka för dagen. Efter där jag hade varit 1,5 år, då ville jag ju fortsätta med någonting annat. Och då blev det ju så, vet du, att man fick titta sig om efter vad kan man nu göra. Och så hade jag ju min syster jag tänkte på. Hon hade ju flyttat till Uppsala. Ja. Och den, hon fick ju skriva och få underskrift så hon kunde få gifta sig när hon var 17. Och hon var ensam tyckte hon. Det var därför jag hamnade där. Uppe så småningom. Och vad ska jag göra här? Inga problem, jag har anmält mig till akademiskan, du ska gå utbildning, sa hon. Så jag började där. Och då fick jag ett rum ute i Svartbäcken i Uppsala. Och där gick jag och klarade alltihopa. Hela genomgången när det gällde att vara med. Utom den sista operationen när jag skulle vara med på en ögonoperation, då stod jag och svimmade. För det var så att titta med sina egna ögon när man rotar i andra. Och då tänkte jag, nu kommer professorn och säger, det är det här du till. Men han, personalchefen, han var hygglig, så sa han, hon har är så perfekt för det. Så hon ska bli gosig. Och då blev, och då, men jag tänkte ju alltid på alla sjuka. Så jag sa till syran, jag måste jobba med människor som är glada eller någonting sånt.
Ja, men du, jag anmäler dig till Grand Hotel Hörnan. Jag vet att du kan gå utbildning, börja där och praktisera. När du är ledig på akademiskan, praktisera det på hotellet. Och det gjorde jag. Och man var och praktiserade. Man hade fullt upp att göra det som du är nu. Alltid i farten. Jag känner igen det. Det var aldrig en död period, aldrig. Men för, var du aldrig trött, alltså, rent fysiskt och psykiskt? Du, liksom, du var alltid igång. Ja, jag har ju varit, alltså, det är nog den styrkan från början som ger en det. Och det är det barnen egentligen ska ha när de blir omhändertagna. Det är ju likadant, många barn blir ju inte så väl behandlade av sina egna föräldrar. Finns även idag. Det är ju, alltså vår framtid har alltid, har man ju fått tänka så, men det är mycket min gamla mormor som stöttar mig i allting. Och när jag var som mest förtvivlad, och då när jag inte fick vara hos dem utan skulle hotas in på något annat igen, så sa hon till mig, du biten, hon kallar mig för biten. Du ska veta en sak, det finns en plattform för dig också. Jag visste inte vad plattform var. Det visste jag inte förrän jag var 7 år och skulle av en händelse få lov att träffa min far och ta tåget och få lov att åka till Lund, för han bodde där. Och då kommer och nu kommer tåget in på plattformen. Här är ju min plattform, tänkte jag. Sen tog jag och så tänkte jag, alltså jag trivs inte i Uppsala. Mina rötter är ju där nere i söder. Så jag sa till syran att jag flyttar med. Jaha, vad ska du ta med? Ja, det ordnar sig alltid. Så jag lyfter luren och ringer till Lunds lasarett. Och säger jag precis så, jag har gått utbildning och jag jobbade nu sist på medicinen och med epilepsi och så. Jag undrar, har ni något jobbläde? Jo, du är så välkommen, sa de. Har du bostad? Nej. Jo, vi har gjort i ordning i gamla lungkliniken. Finns rumledet där för den lilla köp med en massa andra? Inga problem. Och där träffade jag ju många, många, många. Och många som återkom, speciellt en tjej som jag aldrig glömmer som är småskollärare i Borås. Kom här sitt sommarlov och skulle krympa en elakartad njursten som satt så illa till som det gick att operera. Och då tänkte jag, nej, detta klarar inte jag. Jag får ta det där inom restaurang istället. Och då hade jag, då tänkte jag, Lund, när jag flyttar till Malmö, men var ska jag vara? Ja, det var lätt att få tag i ett rum här. USA-kasernen hade lagt ner, det fanns massor av tjänstebostäder lediga. Jag hyrde ett rum där, det gjorde jag i slutet på 57. Och sen får jag upp i Uppsala igen och här igen. Jag har upp i Uppsala igen? Så... Absolut. Ja, naturligtvis. Man har ju varit i far. Ja, det blir aldrig någonting av dig för min syster själv. Så liksom att, ja. Men du är stark. Ja, men jag hamnar här nere. Och här tog jag en restaurangexamen hos vår eminente svetsare Marcel Laurent. Ambassaden, han hade ett hotell och allting var prominent, perfekt, annars stöd man inte. Var låg det hotellet någonstans i Malmö? Det ligger nere snett om från järnvägsstationen över kanalen och så ligger det på hörnan där. Ja. I den hörnan och nästa hörna ligger Savoy. Ja just det, jag tänkte göra den här kopplingen också. I nästa hörna ligger Savoy. Ja. Och där var Marcel Laurent.
Och när jag berättade för Synre hur det var. Nej, vet vad. Jag tror jag flyttar ner. Jag ordnar jobb till dig. Jag gör det. Hon hade jobbat på café. Och hon hade jobbat på sjukhuset. Och hon kom ner och jag presenterade. Han hade annons i tidningen alltid. För att förstå disciplin och sånt. Det var ju inte alla som ville vara med om sånt. Men jag har ju tyckt om det. Ordning och reda. Ja. Och då kom han alltid. Säg mig en sak, systrarna. Kan ni ta den här beställningen här? Det är bara prominenta personen i blå hallen. Ja, det kan vi göra upp i blå salongen. Ja. Och vi hade mycket bra hos honom. Men sen är det ju man klättrar stegen. Och så fick man ju då chans. Arkaden hade byggt. Hotellarkaden hade byggt. Och det skulle vara varieté och musik. Och de skulle, ja, det skulle ju vara så mycket där. Och jag slängde in en brasklapp och jag fick jobb. Och syran fick jobb sen också. Och så byggde Sankt Jörgen. Och i 16, nästan 17 år var jag på arkaden. Och så kom det ut emellanåt då. Är det någon som kan tänka sig att jobba? Alltså då på det stora arrangemang på hotellet på Gotland i Visby. Jag var väl först att räcka upp handen. Okay. Och det var ju, nu ska det var resekoncernen som ägde ju arkaden. Sankt Jörgen. Och nu så har Kramfors byggt ett nytt hotell som ska heta Kram. Är det någon som kan åka dit upp och vara med ett tag på invigningen? Och den får jag upp i Norrland. Där hade jag ju bott en kort tid på Pias hälsa. Jag hade känts ledigt från jobb för hon hade problem med öronen. Den där Pia, är det... Min dotter. Din dotter, just det, Pia, känner jag. Och hon var ju bara nio månader när hon hade varit inne och öppnat örat. Så är det så hon ska få behålla hörseln så ska du flytta norrut till högre luft för att det är smutsig luft där vi bor nu. Och var ska man då flytta? Ja, du ska flytta i alla fall på långt förbi Stockholm för där är inte luften ett dugg bättre. Nej. Och så hittade jag en liten annons. Det fanns en liten by som heter Hemling. Norr om Örnsköldsvik. Där hyrde de ut ett helt hus. 85 kronor i månaden. Med ko, gris och höns. Och de behövde den i byn. Behövde de en telefonväxel? Kan du ta det? Ja, det tar jag. Och presentera mig där. Och grannfrun hade hand om Pia. Men jag begrep ju inte vad de sa. Jag var tvungen till att säga upp mig själv till slut. Ja, därför att när herr och fru åkte till Övik för att storhandla, vet du. Det gjorde de ett par gånger om året, ja. Och då var det ju som gammal telefonväxel med klappar som ramlade med. Och när jag proppar in den så säger han, nummer ett säger att han ska ge Friberg. Friberg, jag har aldrig hört att det är något som heter Friberg. Jag ringde till alla telefonstationer, tre hörningar, långviksmål, överallt. Kan ni hjälpa mig? De förstod ju inte vad jag sa. Inte någon som heter Friberg. Nej, hörde. Det är fint. Jag upp med klappen igen. Och han gav sig. Och så kommer de värdfolket här. Så säger jag så här. Jag kan inte jobba med detta. Är det nu då? Ja, jag hittar inte en som heter Friberg. Ja, hon visste. Det var nummer tre i berg. Och det på nordländsk är Friberg. Och på min skånska lät det som
frida. Ja, just det. Vad vill du då göra? Vad som helst. Mm. Jag är ner på kontoret till mister. Han har måleri. Han är anställd på Mo & Domsjös alla fantastiska gårdar och herresäten och går ner och pratar med honom. Och gick mig ju ner där och sa att jag har sagt upp mig. Ja, vad säger du där? Vad ska du nu göra då? Ja, jag skulle fråga mister om det fanns något jag är bra. Vi behövde. De behövde en som skulle sodatvätta före de målar. Alla väggar. Och såpetvätta och sodatvätta. Det tvättades, penslades och tvättades bort. Innan de målade med nyfärg. Så det var som klippt och skurit. Och han frågade hur länge kan du tänka dig det? Det är så kort som mig. Jag måste ju vara här uppe så länge jag får klartecken att få åka tillbaka till Skåne. Ja. Och kan du laga mat? Ja, så det kan du. Jaha, vi ska åka och fisk. Ja. Vi ska fisk här. Ja. Ja, det är gott, det är gott, det är gott. Det är bara kokar man och så benen lossnar alltihopa. Det är fantastiskt. Ja. Så de tar den där gamla Volvo, den första kupé, är den arbetare gråblå gamla Volvo. Och kör uppåt, rakt uppåt mot Vilhelmina och där uppe. Det är en bra bit upp. Mm. Det är du, ja. Och så säger de så här. Ja, nu ska vi fisk, så sa de. Det var ju väldigt var molnen går låg. Hörde, det är inte moln, det är mygg. Ja, då sätter jag mig i bilen igen. Ja. Och sen flyttar vi ju ner och... Ja, och så... Ja, man har varit som en... Men det har varit roligt. Jag har lärt mig mycket. Och jag har hela tiden haft dessa barnen i mig. Inne. Och jag hade hört och läst att barn har det inte så bra. Vi fick tag i en fantastisk person, jag och min syster 2011, kontaktperson i riksdagen. Och jag sa att jag vill väcka upp detta här av alla fosterbarn som de har haft. Och då ska alla samla. Det är alla de 1100 som jag träffade så småningom. Och då var det ju känsligt. Vad ska då diskuteras? Ja. Vi ska ta reda på för det är barn. Det var nämligen så här att när man jobbade på restaurang så lär man känna lite kändigt. Och där bland annat om du fanns det ju trovadurer som jag lärde känna. Och både han och hans bror hade varit på ett pojkhem och blivit våldförda. Mm. Han som hade musiken i ådrorna klarade sig, men hans bror finns inte med. Jag blev så illa berörd vid detta. Och speciellt då när man alla känner varandra. Alltså man känner varandra. Och då är det gräver. Hjälpte han att gräva i det här. Hade fått tag i ett svart och vitt foto. Och tre stackars pojkar. Som var fosterpojkar. I Småland. Och det var ju restriktionerna där. Det kände man ju igen. De här pojkarna hade försökt kontakta tidningen. Men tidningen ville inte ta i så. De
hade på något sätt smugglat med sig, att han hade hjälpt och smugglat till dem, en gammal sån kamera. Och för att ta foto. Och då på kvällen, en kväll, säger bonden så här: gå och klä er. Det här tänkte de, det är tid att gå och lägga sig. Sen körde han ut dem, och detta var på hösten, vintern, kallt, regnigt. När de hade klätt av sig fick de ut och krypa i åkern i bara kalsong. När de la ut detta, äntligen så han som var kändis fick ut detta i tidningen, det är fototidningen. Då, 2011, kontaktade jag och min syster denna kontaktperson i riksdagen. Detta måste vi ta tag i. Hur har man kunnat dölja allt detta? Det pågick långt innan jag var för. Och det fortsätter. Vi fick ihop och träffade i januari 2011. Vi hade en jurist i Stockholm som själv hade varit just. Han hjälpte oss. Vi träffades ofta i Stockholm och fick igenom allt det. Och där kom de som var mycket äldre än både mig, och det var barnbarn som skjutsade ut de gamla som hade varit på fosterhem i rullstolar. I blå hallen i Stockholm då. Drottning Silvia var med sina. Och vi satt bänken bakom, fick sitta, jag och Sura, vår kontaktperson, sitta bänken. Hon vände sig om och frågade, och vi hade kunnat få tag i det. Hon var chockad och gick upp i talarstol och sa: jag är chockad. Varför har inte jag fått reda på dig? Hon jobbar ju för barn, du vet. Och alltid, både hon och dotter. Och det blev ju uppståndelse där. Och det togs ju då, varför hade man dolt detta i regeringen? Det kan ju inte ha gått deras näsa förbi. Då blev det tillsatt en styrelse. Alla barn skulle in och de skulle berätta på magnetband. Det de hade upplevt. Men vad gjorde man? Jo, man hade ju då en katt bland hermelinerna. Så man plockade ju bort och stod där och klipp och klistra. Så det hemskaste togs ju bort. Man tillsatte 1 miljon till en början med, för att de skulle få en liten ersätt. Det var inte många som fick ersättning. Den första som fick ersättning var en som hade jobbat, som jobbade på Expressen. Som hade varit fosterbarn här, Fruktansson. Hon skulle gå ut och skriva om det var, fick pengar det. Det är ju så man betalar ju för det. Man inte vill det komma fram. Det var många som hade behövt få hjälp. Det med fosterbarn, där är de som har haft det där. Men din historia som du har berättat nu, Gudbritt, den är ju fruktansvärd i sig. Jag menar, alla de här byterna av orter och att du har gett dig från en den ena, en den andra som inte har varit... Ja, och jag har jobbat inom restaurang. Jag har jobbat inom sjukvården. Och jag har haft eget företag. Och försökt att glömma bort liksom allt det. Jag hade ju jobbat på Lunds lasarett och upptäckt hur dyra taxiresor var. Jag pratade med direktören. Jag tror att jag ska starta ett företag, alltså ett sjuktransportföretag. Jaha, hur ska det gå till? Ja, vi har ju en bil som man kan ha en bår och en två sittande. Och så hämtar man det många patienter som får åka långt.
Och de har, det är obekvämt och det, de kommer inte iväg. Det enda stället vi har det är dialyspatienter. Och vi jobbar med alla sjukhus uppe. Jag ska genast ta tag i grejer, det låter ju vettigt. Det var ju innan de stora bussarna kom. De stora sjukbussarna kom ju senare. Och då hade jag sjuktransport i stan. Ja. Och sedan så tänkte jag. Därför att det var ju en som inte, det var ju en som förstörde företag. Och vad ska jag nu göra? Jo, jag har ju så pass bra kunskap när det gäller barn att jag utbildar mig i pedagog. Och ska ta hand om barn idag som har det svårt. Det finns många barn som har, det finns barn som till och med är blyga för att börja prata för att de tänker, tänk om jag säger fel. Det är de bortglömda barnen som jag kallar dem. Så jag gick en pedagogutbildning. Under tiden läste jag enstaka ämnen. Och där bland annat kriminologi naturligtvis, jag tyckte det var många som hade jobbat inom dessa institutioner som var lite kriminell. Och så är samhällslära. Och kommer till en sida där det står, om du har vistats på någon institution, om du inte är fyllda 72 år har du rätt till dina papper. Och de hade jag ju efterlyst i Ystad. Men de var inte tillgängliga. Enligt regler. Så 1976 kör jag väl ner. Har beställt tid hos byrådirektören på socialförvaltningen. En ung kille. Presenterar mig och säger du, jag vill ha mina papper ifrån stadsarkivet. Nej, det. Nej. Så jag, du har inte läst samhällskunskapen. Ingick inte det. Hade boken med där jag hade strykit under. Om man har icke fyllt 72 år har man rätt till sina personliga papper. Så hette det då. Och han fixade det. Ja, så han gjorde det. Bra. Ja, han fick ju läsa i boken. Jag sa det är inte klokt. Man är byrådirektör på socialförvaltning och kan inte sin samhällshistoria. Vad är det? Precis, ja. Så kontaktade han mig. Och jag sa till honom från början. Du utesluter ingenting i den akt. Och vi hade, och det jag och min syster var i samma akt. Vet jag allt. Jag har allt inpräntat i mitt minne. Så ringer han mig för att jag har fått papporna. Men du förstår, det är ju så här gudligt att det kostar. Ja. Hur mycket tror du mitt liv har kostat på grund av samhällets misstag? Du har ju läst papporna. Ja, det var det värsta han hade läst. Ja, men så jag löser ut dem. Och när vi under tiden vi pratade så sa han nej, sa han jag skickar dem gratis till dig. Så det gjorde han. Fick och det är ju, jag fick hela akten. Och det är där med rotar jag vidare i det, att det är inte klokt alltså. Att myndigheter kan börja se åt på det. Vad sitter de allihopa där och gör? Vad gör de? De kan inte svara på viktiga frågor. Det är ju likadant idag. Det var ju till exempel som jag har rotat fram. När jag var på barnhemmet i Ystad kommer det in en liten stackars bebis. Han var inte ett år, han var 9 månader. Och det kändes i mitt hjärta att det var någonting visst med den här pojken.
Och då så stannade en bil senare utanför. Och du vet, i och med att de hade tagit syran ifrån mig, så man, mina öron var ju större än på en elefant. Jag var ju överallt och lyssnade. Så de går in på kontoret hos diakonissan och så säger de att de är intresserade av den lilla bebisen. En liten bebis. Ja, då är papper att fylla i. Då ställer de en fråga. Har den här pojken några syskon? Då säger syster så här. Han har två halvsystrar, men det är bara en av dem som är kvar här. Det är min bror. Vad gör man då för att inte avslöja? Jo, man byter efternamn. Det tog mig 18 och ett halvt år att hitta denne pojk. 18 och ett halvt år. Varför skrev man inte i papporna som det var? Det är ju det som är så hemskt. Du menar på att det är många idag som har samma utgångsläge som du har upplevt? Du vet ju inte. Du ser ju så många som vi fick tag i som entrade i Blåhallen. 1100 personer. Och så var de journalister som stod och gömde sig för att de vågade inte skriva om det. Hur kunde detta ha dolt? I alla dessa. Hur kan man? Man är ju lika duktig idag genom att ljuga och dölja allting med sanning. Det är ju så. Vad är de rädda för? De är rädda för sanningen. Ja, jag har skrivit sagt till dem. Vi behöver ett extra. Vi hade 10 budord som man skulle kunna utantill när jag gick i skolan. Jag har skrivit till dem. Nu behöver vi ett äldste. Det ska lyda som följande. Det är absolut förbjudet att tala sanning. Det är ju så. Och det tycker jag tycker det. Så som det sköts idag så tycker jag att det är hemskt. Om jag tänker tillbaka hur det var förr i tiden och hur det är nu. Har det blivit? Man vågar inte avslöja. Man avslöjar ingenting. Varför gör man inte det? Nej, det är fruktansvärt. Vilken historia du berättat. Det är länge sedan jag varit så här tyst. Ja, det, jag tror ju att det är många som går och bär på någonting. Bär på en historia. Och så blir de istället ensamma. Sjuka kanske. Ledsna. Vill inte vara med. Allting är tråkigt. Men det, jag tänker så här, Gud. Har du hittat hela din barndom, de människor, din syster här, och är det någonting du fattas i ditt liv bakåt i tiden? Jag fattas den sanningen som de kunde tala om vad mor och far gjorde. Vi fick aldrig veta var de var. När jag visste hon bodde i Ystad men fick inte träffa henne. Varför fick man inte träffa sin mor? Nej, för de hade inte tid, som jag sa innan. Ledsna barn, vill vi inte ha. Så var det i alla fall så att den här tänkte ju. Så jag sa, vi går till prästen, Maria kyrka. När vi går förbi där så bor mor där på nummer 12. Vi säger till vår diakonissa att vi vill gå i söndagsskolan. Och det var ju kontroll på en redan då. Då fick man en bok så det skulle stå var man hade varit någonstans. Fick man en stjärna om man hade varit där. Ja. Men den, hon fick ju bra kontakt med prästen och jag sa till honom att jag skulle vilja prata med dig om någonting som är väldigt tråkigt. Det är så att vi
bor ju på barnhem. Jag vet. Och då är det så här, vi har inte träffat vår mor på hur länge som helst. Vi får inte träffa henne på grund av en massa skatt. Om vi kommer och så går kanske tidigare, kan vi komma hit och få stämpeln och stjärnan i boken. Det gör vi. Och då hade vi chans att träffa oss. Fick du träffa? Ja. Vi klättrade upp där på vindsvåningen. På Stortorget 12. Och då fanns det ju en annan person i bilden. Okay. Ja. Och sedan så har ju åren gått. Och hon sa att han hade ju träffat en. Mycket folk de träffar när de jobbar som linjemän på Televerket under vetet. Skulle dra dem ett jack extra där så fick de en halv gris med sig. I belöning, ja, det finns sådana roliga historier om det. Ja. Ja. Alltså jag kan bara säga så att det här är ju, den här historien tror jag inte det är många där ute som på något sätt kan förstå att det kan fungera på det här sättet. Nej, det är ju. Många är lyckligt lottade, Gullbritt, som aldrig upplever sånt här. Nej, just det. Jag har ju blivit det så småningom. Jag har ett bra liv nu. Och jag är glad för att jag har kunnat hjälpa så många. Mina sista 27 år hjälpte jag barn med särskilt behov. Jag är så glad att de har kontakt med mig idag. Vet om att jag är köksmästare där och jag jobbar där. Sådana som inte kunde våga säga någonting. Många som inte vågar säga någonting. Många som behövde hjälp på traven. De har jag i mitt hjärta och de vet vem Gullan var. Gullbritt, jag kan tänka mig att det är många människor där ute som har 1000 frågor. Det kan jag. Ja. Och det är säkert någon som känner igen sig också. Jag tror det. Skulle det vara intressant om vi kunde få igång någon frågestund kring det här, kanske någon paneldebatt om det här med fosterhemsbarn. Ja. För i så fall så kan jag väl utmana tittarna till att höra av sig. Ja. Så får de så gärna göra. Och det innebär ju också att jag tror nästan att det skulle inte förvåna mig för det är många som har så pass många frågor och en del människor som vill vara med och diskutera också som själva har en bakgrund som fosterbarn och gärna vill berätta sin historia. Så jag tror vi får återkomma, Gullbritt. Ja. Det är vad jag tror. Har du någonting nu som du känner att ett slutord till alla tittarna? Ja, då säger jag att jag tackar så hemskt mycket för att jag har lyssnat på det. Detta berör alla. Diskussioner är bra. Man måste vara nyfiken. Ja, det är helt rätt. Ja. Det blir de sista orden idag, Gullbritt. Stort tack för att jag fick intervjua dig. Tack själv. Det har varit ett nöje. Ha det bra. Samma. Får jag ta mig? Hej då. Hej. Hej.